Hej på er och välkommen till TipsTV Bergsåker. Fredag kväll kör vi den som är en kallad delad V64. Och vi har jobbat lite på båda delarna, både V5an som börjar i lopp två och fram till de lopp som går på Bergsåker, plus att vi har lagt ner oss lite grann också på ett av loppen. Speciellt då kallblodsloppen nere på Rommen. Men vi börjar berätta om i första loppet, där har Daniel den två hästar, han har nummer två, Omara Zoon, som han var överraskad av i kvalet. Riktigt rejäl och fin och han hade naturligtvis förhoppningar. Han även om även fem bonsa som, han tyckte, bonsa som han tyckte var lite spänd, men hon kom allt mer och de är väl jämnbörda tyckte han och började vara med och göra upp de segern. Vi ramlade in på V5 och ett ä, lopp för fyraåriga kallblodsston, ett sådant så dyker Dununge nummer sju upp. Vann kriteriet i Sverige och Norge och fick ju på sig mycket pengar. Vi väljer att gardera lite grann. Det är väl inte för att man tror att hon ska förlora, men jag fick inga tider av Jonna Olof Persson som vanligt, hur fort de hade gått. Men hon har tränat bra, fin vinterträning, och jag tror ju att hon kanske bara vinner det här loppet. Men jag tog med nummer fyra under Saga, som gjorde ett fint lopp senast efter galopp. Hon var inte riktigt rytmisk, men gick fort, det var i bil och grejer, så att... Ja, jag tycker hon är intressant. manuber också, hade Jimmy satt upp för han tyckte att hon var i så för att han var, är lugn och fin när han kör. Och, ja, men hon har ju varit igång hela vintern och den här kommer, Dunungen nummer sju, kommer efter tävlingsuppehåll. Och, ja, naturligtvis som eh, fortmässigt om man är som då på höstas, hösten när hon var på topp. Men hon fick ett stryk ett par starter att vi går mot den och så plockar vi med nummer 9, Teknojärva, som har gått 30 full väg på mycket bra sätt in på Bergsåker och den kör ju Jimmy Jonsson åt öystein Så vi tar 4,79 första avdelning och reserver blir nummer 2. Saganat som också gjorde ett riktigt bra intryck senast efter en galopp och sen tar vi, som andra reserv tycker jag, att man kan nämna också att Ängstea kommer med lopp i kroppen för Robert Skoglund som har knallform. Stort grattis till honom som vann en snygg dubbel uppe i Umeå i förra veckan plus att han vann eh, häxjakten som det heter, i nere på Färjestad för någon vecka. 150 000 in. Ja, det är bra jobbat Robert med stalltjejerna och som han kämpar på han är också där uppe. Monte är i den andra vfm avdelningen och eh, Ingen kontakt med Sibylle Tinter som skickar upp nummer 5, Twinkle Face, men kusken, eller ryttaren i det här fallet då, ja, man denna Jonathan Carré som åker Sverige runt och är ju, tycker vi i alla fall nu, just alldeles nästan överlägsen. Men hon kommer väl igång de med andra tjejerna, Emilia och Leo med flera. Men eh, jag pratar med Eh, Lina Talberg som har nummer åtta, Sign Me Up to. Om vi räknar med att vi går på två hästar så tar vi fem 8 åtta. Hon har haft den ett par månader. Varit hemma hos ägaren, sen har hon haft att och tränat upp. Hon har varit inne och kört, eller kört 18 på banan nu ute på Julmyra där hon håller till. Tyckte det kändes jättebra. Och hästen är riktigt, för det är så fin för dagen och eh, den har ju haft jävla bra i Monter flera gånger förut så hon var riktigt, riktigt minst, minstist. Hon hade två hästar med på Romma på fredag kväll. Hon nämnde en som hette The Rocket, som hade varit riktigt bra senast. Jag har lite svårt att sätta in den i vad den har i pengar, men ni kan väl leta rätt på den. Den gick i alla fall 13 varv senast när den var tvåa, knappt slagen. Vi kommer till V53 och där har vi lite bilder att bjuda på. Ett, Stina Splace blev du diskuterar efter Marie Havstads eventuella hårda drivning. Då. Det har ju blivit dom på det, så det är väl bara att konstatera att det var så. Men Karate vinner det här loppen, men vilket lopp den här gör Kommer dammandes i tredje spår, varvet kvar, håller upp sin position, går ner utvändigt och strider ju långt, långt in på mål. Ja, det var riktigt eh, nära ett tag att man trodde de skulle avgöra, men Carret och Robert Berg dansade undan. Men vilken form hon har, Stinas Place. Eh, blir det väl inte så att de blir över från start, ja då måste hon ju vara ett tidigt bud. Tre Baron allt tycker jag ni ska plocka med på bongen. Var med den också hemma på Bergsåker ett lopp som Tramp vi vann för Daniel Wäjersten. Fick ett snällt lopp då och kördes fram och han fick ju faktiskt inte riktigt fritt förrän det var någon 75-50 kvar där. Och Vincent Eliasson ju också stallform. Han var ju uppe i Östersund och städade av dem på ett ganska törst lopp upp på Östersund på fredag kväll. Och Baron all såg ni ju faktiskt skjuta till ordentligt. Och det var det tvåa om luckan kommer. Bilder alltså på ett Stina Blaze och tre Baron ett och All. Vi tar två hästar till också och tar med nummer 10 Kaster som har bra form. Och sen visar vi lite till bilder på favoriten och Google Sisu vid segern senast. Det satt ju mest bara och åkte Jessica Sidbeck då. De anföljer ju från flera sidor och det är väl det här, så här hästen är bäst. När han får lite tryck på sidorna så går han ju bara undan och här blir det en bra körning där framme. Ja, då kan väl Stinas place avgöra på speed om det skulle vara så. För den gick riktigt fort, starten före också. Men Google SISI, det brukar vara så att eh, benet på Jessica Sidbeck som flyger upp strax över mållinjen i de här amatörloppen. Lite roligt, med, inte så roligt med bara fyra hästar, men ja, jag tycker om det är 1 ett, tre, tolv, eh, håller sig jämnt och, med i striden. Men tio rackare ja, hon skulle väl kanske haft ett framspår. Men med på bongen. Spiken i 5 4 och vi har lite bilder på nummer 5, Great Skills. Ja, en riktigt fin häst som han har för stora förhoppningar. Framåt hösten räknade Daniel att han ska vara med i stora lopp med henne. Han har varit inne och kört 19 två gånger här ser vi på Solvalla, De hon blir slagen strax före mål mot en riktigt bra häst. Så det var ju oxkvalet och sen hade hon sport 12 i finalen där, så att hon inte fick något med då. Jobba bra och han har anmält mig härifrån för han tyckte det såg intressant ut och jag själv har ju väldigt svårt tillsammans med Corvall att avgöra om det är någon som kan vara i närheten på målfotot. Hoppas att det blir en jättefin uppvisning utav grisskill nummer nummer 5-spik på våran V5. Då har vi bara 24 rader så vi laddar på lite med sex hästar i kallblodsloppet. Nummer två. Ingbäst har jobbat 27, han var tillbaka borta i Bergen och Paul Buer som håller till där körde 30s jobb och sa att testen kändes bra. Han är ju som Avel Sings nere hos Fredrik Fransson. Han, Freda, var har varit in och kört 27, 2, 1 på Bollnäs och han hade väl förhoppningarna att krypa ner i rygg och med rätt hänglopp så ska han med på Bången tidigt tyckte han. Vi tar med också Filip S. bra läge, plats, lätt 5 Fem Sherwood, kan ta ledningen, ny kust nu och anmäl barfota runt om. BV Rune, ja, den är väl den som är mest igång om man säger så. Var ju vid Östersund med lite dåliga bilder att visa, men vi gör det ändå. Det snöar ju lite den kvällen. Och kan avgör säkert, även om Järvsodin stretar mot lite in mot mål där. Så tycker jag personligen i alla fall att Rune är väl den som är formstarkast av de här hästarna som jag kanske har vinnarinstinkten mer kvar än de övriga. Men vi tar med också nummer 7, BV Sture då, som var till Norge och mötte kvalificerat motstånd i form av Herakles och eh, Grisloden. Han gjorde ett riktigt bra lopp och slank in det Det var lite svårt att urskilja där på i Open Stretch och grejer på Klosterskogen, men riktigt bra form och den tyckte Persson definitivt att vi skulle plocka med. Och den som han kör själv då, nummer åtta, Smedheim Solon, som känns på gång men släpper inte till riktigt. Men med på gången tyckte han. Två, fyra, fem, sex, sju. Ingenting för oss att plocka fram i andra avdelningen på V64 som går ner på Romme. Vi pratar istället om V64 3 på hemmaplan. Och General Norrgård har vi lite bilder på. Daniel Wejersten var Riktigt nöjd med hästen senast, långstegad, lite seg. Men varje gång det kommer upp någon häst på utsidan här, som ni ser, sista 300, så går han undan och även om det inte var så riktigt kvalificerat motstånd så tycker jag han visar bra löp över Även Daniel var nöjd med honom. Blir han lite snabbare i benen med det här loppet i kroppen så ska han ju vara ett tidigt bud. Men det beror på var han hamnar från start. Det är ju inte så lätt att bena ut, men han är i alla fall i ytterligare utveckling tyckte Daniel Wäjersten. And the race is over. Ja, Marcus Billström var jättenöjd med insatsen senast. Tappar nog 30 meter på galopp. Kommer in i sista sväng utvändigt Ledaren Kördes fram ganska tidigt då. Ida Olsson sitter hela upploppet ner och håller i. Driver just ingenting och får en attack på utsidan sista biten inåt mål. Men ja, riktigt bra prestation och två raka och spetsar ju näst senast ifrån det här läget. Så bra positioner blir garanterat och distansen klarar definitivt. Vill visa bilder också på en annan som jag tyckte tillsammans med Fredrik Åhrvall var riktigt bra i senaste starten. Det var nummer nio Woodcutter. Ingen seger än på sex starter, men det måste komma snart. Här avslutar och två sista sju och gör det på ett riktigt, riktigt bra sätt. Det är Mats i sin nya gulsvarta adress som kör, som ni får se att den kommer närmare och närmare, men vem tar någon längd på Agassi med Björn Goop? Ja, det är inte så många som, just i den form han har på nu, som kan hinna på honom. Så att det var en riktigt bra insats av Woodcutter. Jag tycker nästan, tro att den här är, kan vara en lillspik också på V64. Die Young på plats på vår kupong. Jag pratade med Per Lindroth för loppet senast. Det var ju det loppet som ni såg, Stina's place vid tvåa. Han körde på himlen och han sa att den kunde ungefär 15,5 på distansen och den sprang den. 12.8 sista vi hade han. Inga ändringar, men nästa start om ni följer upp då blir det barfota runt om. Vi går till Kalbosloppet som vi pratade om där nere på... Eh, rommer och V644. V6 Nummer ett, Gule Fantom, gick 22 sista 900 efter galopp och följer galopp igen strax för mål då, senaste starten. Han är ju fartfylld väldigt och långt framme tycker vi. Sen så möttes ju volt eh, nummer 10 och 7, Fantomet på Bergsåker. Och Persson dundrade runt och fick ledningen och sen var det ju liksom inte så mycket att göra åt det även om Blixen anföll väldigt fort sista hundra och tog sig förbi Fantomet. Hon körde ju bar, barfota på den Jenny Tyge, sen då, fram, och det fungerade bra. Hon tog ju en dubbel på Hagmyren också annan påsk, så det är stallform det så de ska med. Men vi tycker oss har hittat ett litet kul drag. Det är nummer 12, Odin. Jag pratade med Stian Eilefsen på onsdag eftermiddag när vi skulle spela in. Och eh, det var er med Erik Höjtholm som kör den här, sitter som tredje fjärde häst och ut i tredje fjärde spår kommer han in på upplopp. Det är en som är längre bak. Men det går faktiskt att knäppa de 21 sista 300. Han hade utrustat med lite andra ut, han hade väl en dragskyddlappar som det kallas i Norge och eh, det gick riktigt, riktigt bra på, till slut. Han tyckte att om den fick sitta still så kunde det vara ett riktigt kul drag och e, bra statistik har han ju på Jorma Kontio som kust. Han var optimist och åkte hit med förhoppningar till Romme för att vinna V64.4. Vi är framme vid vårt sista lopp på hemmaplan, nummer två Haddiston. Jag fick ju en riktigt toköppning på Solvalla i för, senaste starten i finalen där. Tycker att den höll bra, vi har bilderna från 300 kvar och inte mål. Och jag pratade med Lars Wikström. det blir skor bak nu troligtvis. Och lite laddning för lite senare prestationer framöver men håller den så lugn, han får ledningen, så tyckte väl Lars, han har laddat ner den lite grann och är på väg uppåt igen och vill ha ett lopp i kroppen. Det är väl naturligtvis en spekulation att han kanske blir över från start, men jag tror nog att han klarar upp det ändå om han nu är som han har varit vid segrarna. Han har ju varit riktigt bra i vinter. Det är väl några som vi kan berätta liksom. i cash nummer 5 tyckte väl Oskar Florhed känns sådär. Ja, han är inte riktigt nöjd med styrkan i backen, men det blir barfota och, dess, och dessutom blir det ett snällt upplög. Han skulle försöka komma ner någonstans med den. ville väl i alla fall att Rickard skulle göra så. Även nummer Åtta Santis då, är väl värt att nämna om ni garderar. Det var ju Daniel väldigt fundersam varav galoppen kom. Han tyckte han hade mer att köra med än ledande häst som blev tvåa i mål. Men bra form fortsättningsvis, var riktigt fin i senaste jobbet och han hade i alla fall förhoppningar att vara med och segerstrida. I nio Inspektor då från Stall Robertberg. ja det var väl inte så lättsamt att, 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 att få till, eller från Daniel Wejersten. Det var inte helt rätt att placera den, men han tyckte den var eh, bra uppe i Umeå då när han hade ett, ja lite enklare motstånd, det är väl fel att säga så, det är ju bra motstånd varje gång. Men han tyckte den var med i alla fall eh, och slog som en plats här men tyckte väl att samtidigt kanske för dagen hade bästa formen och eh, läget var väl emot den. Ja, i avdelning 6 har jag väl inte fått fram annat än att Västerbo I'm the man, nummer åtta har riktigt, riktigt bra form för dagen och är väl också en spik. Ja, eh, åren går och vi, och vi med den. i efter påskhelgen där så blev det ju en väldigt tråkig händelse inom svensk travsport. En av Sveriges absolut förnämsta travtränare, skickligaste, gick ju bort. Olle Goop pratar om och honom har jag fått träffa några gånger och en mycket trevlig man att prata med. Första gången jag träffade honom var 1976. Spelade fotboll i Allsvenskan med IFK Sundsvall och vi var med på ett, en sommarturnering som heter Fotboll vid Siljan och vi bodde uppe i Siljansnäs. Och eh, underligt nog så lyckades vi pricka in en lite ledig kväll när det var trav i Rättvik. Och åkte dit och kom in på stallbacken. Det gör man ju nästan jämt av <laughs> någon underland vid ledning. Och vi var nog 78 i grabbar som gick bort och pratade med Olle hur trevligt som helst och berättade lite om hästarna. Ja, och sen har man ju träffat honom även på slutet här när han åkte upp med Björn ibland. Och vi har ju ett kul lopp ifrån 1984. Han vinner stora tregångspriset på Bergsåker med Window V. Och jag tycker att vi hyllar en av travsports allra största med att visa det loppet och en intervju med Björn Barko. Och så syns vi nästa vecka, då är V86a igen på Bergsåker. Ha det så bra till dess och kom ut på fredag kväll och ha lite trevligt på Bergsåker. De är i väg och snabb ut två vindor Följs närmast i andra spår och har tre knutte crown. Utifrån kommer Sex nappe Ego. In i den första svängen går två Vind och Ve. Följs i ryggen av nio Cirkusgäll som i andra spår har tre Knutte crown. Utifrån tre spår sex nappe Ego. Det är galopp för fem Jet Sym. Sen i andra spår, Tio Christy Song. Liten lucka till sju Hagbard Bisa som i ryggen har fyra Speedy Pow. Mediteten två Vind och Ve. Nummer två, Window vi börjar första 500 meterna efter 11. Leder med två längder före 9, Cirkus som i andra spår följs av sex Napp Ego, som i sin rygg har tre Knutte Crown. Sen i andra spår 10, Kristi Song, följs på insidan av 7, Hagbard Bisa. Sen i andra spår 4, Speedy Paul följs snett invändigt av ett Runo Frering, i en liten lucka till 11, Neville Line. Men där fram i täten drar två Window I undan i två längdesledning ledning före 9, cirkuskäll och så galopperar ett Runo Freringe snabb fram i andra spår då Tre Knötte Crown, som fjärde häst följer invändet sex snabb Ego. De kommer upp på ett med två window v i ledning. Nummer två, window V börjar första varvet på tretton och en halv. Leder med nio Cirkus i ryggen som utvändigt tar Tre Knötte Crown, upp som fjärde häst i andra spår, tio Kristy Song. In i den sista svängen går två window V, följd ryggen av nio Cirkus som snett utvändigt tar Tre Knötte Crown. Sen i andra spår, tio Song. Mitt i den sista svängen: två vindor i, en halv för utvändningen, tre knötte kram som 3 dst andra spår och 10 Christius In på upploppet kommer två vindor för två, tre längdsledning för 10 Christius song, tre knötte kram. Det är två vindor i, två, tre längdsledning för 10 Christius song, tre knötte kram. Det är två vindor i. Ja, efter fanfar och allt gratulerande så säger vi också då grattis till Olle Goop för segern i Stora prisets final här på Bergsåker. Och inte nog med att du vann, Ole, du höll eh, ord också. Du praktiskt taget lovade i förhandsintervjun att eh, under sådana här, här förhållanden som det är ikväll så kör vi nog svenskt rekord och det gjorde du. Ja, jag visste att hästen var väldigt bra. För han var mycket fin i sista jobbet och eh, han kändes bra idag i värmningen också. Så jag förstod att han skulle kunna gå en bra tid. Nu eh, blev ju allting helt perfekt för er del. Eh, Bruno Frelinge felade ju innan startbilen kom iväg och du fick alltså då ta ledningen ganska bekvämt. Ja, det är riktigt. Han är väldigt startsnabb och brukar ju ofta kunna ta ledningen. Han är ju väldigt, väldigt startsnabb. Fort gick det från början. 11 första 500, men sen eh, tog det en lite grann, 13 500 och sen eh, ströp du tempet ytterligare en bit eh, för att eh, ladda om på nytt sen. Ja, han vann eh, relativt lätt jag. behövde aldrig mana honom utan han gick undan självt och det var inte riktigt rött, helst så mycket mål. Det betyder att eh, hade det varit lite tryck så kunde han till och med ha gått under 14. Ja, det ska man inte spekulera i utan eh, man måste ju vara helnöjd med den prestationen han gjorde idag och om han sen kan gå en bättre tid, det får han ju själv avgöra. Det kommer kanske senare. Ja, vi är väldigt glada här naturligtvis på Bergsåker att ha fått ett svenskt rekord 14-4 Det är inte vardag man ser det. Det är alltså eh, inte någon häst som har travat det förut, inte någon äldre häst heller här på Bergsåker. Det är alltså barnrekord också, förutom svenskt rekord för treåringar. Eh, finns det något annat att tillägga, Olle? Allting är bra? Mer än bra. Jag är helt nöjd. Man kan inte begära mer än att det går så här bra som det gjorde nu. Nej, man kan inte göra det. Eh, vet du vad som kommer att hända härnäst? Nej, vi får väl se hur han tar den här starten. Nu. Vi får väl eh, sikta in oss på Färjestads treåringspris. Det är väl nästa stora. Eventuellt blir det väl någon start emellan här. Och sen eh, vänta lite längre distans. Jag tänker då på kriterier till exempel. Blir det en ny form av träning då? Ja, vi får sikta in oss på att köra lite längre jobb sen nu i framtiden och det är ju en annan träning man får lägga upp helt klart. Jag önskar er lycka till i framtiden och många fler framgångar. Tack så väldigt, väldigt mycket.